Sista hitväg av 220 meter tredje plats med 200 meter för pojkar. Det blir på bana 1 av Stig Olsson från Borlänge. Bana 2, det blir Persson från Nora. Bana 3, Lukas Kim, Nora. Bana 4, William Borg, Gävle. Bana 5, Johanna Dickson, Borlänge. Bana 6, Gustav Nyberg, Polen. Och bana 7, Hjalmar Gunnarsson, Falun. Uppemot 150 meter så har vi först Louise Zettergren, bana 5 på 370. Två är Pauline Björkbacka på 31,87 och 3 är Klara Johansson på 32,72. Har vi tjänat uppemot 100 meter och först vänder bana 4 Pauline Björkbacka på 1.07,60. Hon gör framstegen på 35,73. Två är bana 5 Louise Zettergren på 1.08,04. Framstegen på 36,34 och 3 är Klara Johansson på 1.08,39. Och gör framstegen på 35,67. Och vi tjejerna mot mål här upp. Det ser ut som att det är Klara Johansson som kommer att sopa hem det här. Det är också. Det blir bara 3. Klara Johansson första mål på 2.18,82. Hon gör sista höjningen på 1.10,43 och sista 50 på 34,42. Tvåa i mål är bana 5 Louise Zettergren.